kan alla vara kärlekens kungar och drottningar. Det är vår bön för Charles och Diana. Jag hör, vi hör att bilden inte går ut hemma i Sverige, och jag kan då berätta att ärkebiskopen fortsätter sitt lovtal till äktenskapet och kärleken, och att närmast ska följa en anthem, I was glad. Jag gladdes när man sa till mig, vi skulle gå till Herrens hus, och då ska bruden och brudgummen, assisterade av Lady Sarah Armstrong-Jones, och ärkebiskopen av Canterbury flyttar sig till altaret.